Uppgift 13. Ge ett exempel på en potensfunktion och på en exponentiell funktion för vilken gäller att f av 1, skriver här, f av 1 är lika med 3. Det vill säga den funktion som vi letar efter går igenom 1 och 3 när x är 1 och y är lika med 3. Så har vi ska börja med potensfunktion först. Har vi f av x är lika med c multiplicerar med x upphöjt till a. Så vi måste ha 3 där enligt kravet då. Där vi c multiplicerar med 1 upphöjt till a. A har ingen betydelse därför a upphöjt till spelar ingen roll. 1 upphöjt till spelar ingen roll vilket tal som helst. Då får vi 1 ändå. Så den som har betydelse c är lika med 3. Så om vi sätter in den, f av x är lika med 3 multiplicerar med x upphöjt till a. Det vill säga, då har vi x är lika med 1 där då. Och sen har vi a kan vara alla reella tal. Det kan vara positiv eller negativ. Det spelar ingen roll vad det är. Så länge x är lika med 1. Som de har sagt här. Den som är viktigast är att c är 3. Exponential funktion. Har vi i är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Så att om vi bestämmer att vi har 3 där. Då har vi c multiplicerar med a upphöjt till 1. Och om vi bestämmer att vi har a får i exponentiell funktion, a får inte vara 1. Så tyvärr kan ni inte göra här c som är 3. Så om vi bestämmer att a är 0,5 till exempel. Så 0,5 där. Och upphöjt till 1 då. 3. Så det måste vara c är. Om du dividerar med 0,5 där. 0,5. Så har vi c är. 6. Så ett exempel är i är lika med 6 multiplicerad med 0,5 upphöjt till x. Det är ett exempel. Och då bestämmer ni hela tiden vad det är a först innan ni får räkna c. Till exempel igen då. Om vi bestämmer att har vi 3 är lika med c multiplicerad med a. Kan vi bestämma som är 1,75 till exempel. Upphöjt till x. Upphöjt till 1. Ser vi. Här har vi 1 just nu. X är 1. Så om vi dividerar båda led med 1,75. 1,75. Kanske jag kan sudda bort den här. Så det är riktigt. Så har vi 3 dividerat med 1,75. Så det var inte exakt. Ja. Inte exakt. Vad ska jag göra? Jag kan kanske 3 dividerat med 1,75 är 3/4. 1 3/4. Så har vi 7/4 då. Så har vi 3. Dividerar med 7/4. Eller vi har 3 multiplicerar med 4/7. Då har vi 12/7. Okej? Okay? Så har vi c som är 12/7. Så kan ni skriva i är lika med
12 hundradelar och 1,75 upphöjt till x. Kan ni väl se? Ska vi se om det är sant? Jag räknar med 12. Vidare 7. Multiplicerar med 1,75. Så fick jag 3. Ja. Det finns olika sätt. Det bestämmer ni. I er bok så såg jag att de har 3 är lika med C multiplicerar med A som är 1,5 till exempel. Så dividerar vi båda led med 1,5. Så 1,5 där. 1,5 där. Så får vi, vi ska sudda bort den. Så får vi C är lika med 2. Så kan man ha E är lika med 2 multiplicerar med 1,5 upphöjt till x. Det kan man ha. Det är olika. Det är väldigt olika.